Välkomna ska ni vara till det soliga Spanien! Här är det varmt, kan ni tro. Med 28 grader i skuggan går även herr Kallström i bara överkropp. Men vilken fin solbränna! Hur har han gjort för att få den så jämn och fin, må tro? Endast 10-15 minuter på vardera sida räcker gott. Ja, där hör ni! 10-15 minuter per sida för en vacker sommarbruna Så hur känns det så här efter tre dagar på träningslägret? Utmärkt! Alla tiders! Underbart! Utmärkt, alla tiders och underbart! Det var sannerligen inga dåliga betyg! Och det var allt från oss här i Spanien.